fan, vet du. Vad som jag sa när vi satt i Brovallen i våras, den här, när vi satt och pratade över... När en annan cyklade runt i depån och var allmänt jobbig bara. Och du och Mats och Wallner var hjältarna i distriktet. Nu biter i åker ändå. Ja, det är bara motionsskull. Man blir impad ändå att du är så jävla snabb som det är, alltså, tycker jag. Ja, men så snabb är man inte nu. Nej, men om man säger så här, du kör ju ifrån med... Du kör ju ifrån mycket ungdomar som åker med, som tycker att de har värsta grejerna i depån och... Ja, men så kan det ju vara. Det är mycket fixering med grejer. Man glömmer av kanske tekniken och sånt. Ja, så kan det vara. Jag ser här exempelvis, har ju ett vanligt gammalt hedligt smalstyre på det. Jag tror inte vi hittat sånt här någonstans i depån. Smalstyre, men man vet inte, inget fett på det. Vad säger man där egentligen då? Nej, det är bra. Jag tror inte att du hittar den där bocken någonstans här heller. Det var väldigt mycket bakåtvinklat. Jajamän. Och styra har det väldigt långt bak också. Jajamän. Egentligen på själva centrum. Ja. Nej, men det är lite skillnad. Jag menar, vad är det? En 12, va? Ja, 13. 13 är det. Ja, så nya. Ja. Jo, men det är som jag sa till Johan Karlsson där när jag pratade med honom på telefon. Liksom, att hur mycket bättre cyklarna blivit egentligen de sista 5-6 åren. Ja. Sista 10 åren, om man säger så. Det kan man faktiskt fundera för längre tillbaka i tiden, då handlade det mycket mer. Då kunde man inte ha så gamla grejer, men nu... Nej, jag tror inte att det händer så himla mycket. Det är små steg bara. Men hur många år har du åkt nu aktivt, om man säger? Visst, alltså elitaktiva karriären, hur länge var den, kan man säga? Oj. Jag tror att... Ja... 1990 eller 91, då gick jag upp i A-klassen. Ja. 91, och du åkte fram till 13, kan man säga, eller 12? Nej, jag tror jag åkte sista SM åkte jag i Eksjö 2009. Ja, precis. Ja, det var det året egentligen. Det året en annan körde som bäst på crossen, då är man slutar egentligen. Ja, det är ett par år där, man säger. Det är mycket, mycket erfarenhet och kunskap där som är... Det är många liksom fällor man har gått i och fått lärt sig, och så är det. Ja, visst. Och en annan tycker att man har hållit på länge nu, hållit på... Ja, elitaktiv kan man kanske kalla det 10 år nu kanske. Ja. Men du har några år kvar till din kaliber ändå. Ja, men ändå så tror jag faktiskt att som du kommer snart, tror jag, ha dina bästa år framför dig faktiskt. För nu har du en massa rutin och vet. Du har gjort lite misstag hit och dit. Så. Jo, så är det. Det tror jag. Så att man är, vi säger att man är mellan 30 och 35, jag tror att man är jävligt bra. Så länge man är hungrig, tror jag. Liksom. Det är som att kolla på, ja, men ta dig som exempel, eller som Mats som exempel. Jajamän. Är man hungrig, och då kan du hålla på ganska länge och åka egentligen. Ja. Det gäller att du ska orka göra jobbet. Ja. För tittar man på den här cykeln, så ska man känna ekrarna på den här. Sen går man och känner på en ny 20-cykel här. Ja. Då är nog de ekrarna på 20-cykeln mer slack än vad de är på Sörens cykel. Sören gör nog jobbet i hemma garage i alla fall. Och så grejerna sitter ihop. För... Så kan det vara. Det spelar ingen roll om du har nya grejer om du inte håller efter dem. Nej, då går det fort att risa ner dem. Så är det. Kristoffer skrattar han för att jag har sågat hans tillhandatagande om motorcyklar, hans motorcyklar. Nej. Nej, men så är det. Men sen har man ju liksom, jag har ju gått till den skolan också, att, ja, som farsan, han har ju varit, ja, min mekro hela tiden och alltid varit noga med grejerna liksom och förklarat. Man får ju aldrig släppa iväg någonting så det blir ris och rassel, utan är det något fel, det ska fixas på en gång direkt. Inte åka en halv träning med ett djur som börjar slacka. Nej, utan det ska hållas efter lite ska, hela tiden. Det ska hållas efter hela tiden. Jag kommer så väl ihåg när jag åkte junior-SM i Saxtorp, och du åkte MX3 då, kommer jag ihåg. Ja, stämmer. Vi gick banan där på kvällen, och jag sa väl någonting om 25 minuter längre, sa jag eller någonting. Ja. Och då har jag fram att du sa att ja, det var skillnad på förr när vi åkte 45 plus 2. Ja, jajamän. Och blåste, soppan räckte inte, eller hur var det? Nej, soppan räckte inte, så att du fick ju på med tanken på cykeln. Sen i med tryckluft, trycka upp han, varmluftpistol, värma alldeles lagom. Det är inte för mycket så att tanken smalt heller. Då blåste han ju upp, man fick nästan i en liter till på det där sättet. Han blev ju bredare. Han var ju aldrig så lik med. Man fick i typ en liter till. Då. Ja, det kunde vara skillnaden på succé eller fiasko. Ja, det var ett måste. Man måste göra det. Annars räckte det inte. Det gick inte annars. Sen
Sen utvecklade vi det där också, för år efter så skulle jag åka 500 VM på Lomman. Och det är ännu värre. Så då byggde vi en egen tank som vi la i luftburken. Aha. Och drog slang fram mot e-kopplen. Så då var det riktigt. Då var det safe. Då var det safe. Men utvecklingen på crossen annars i övrigt tycker du i distriktet så, vad är liksom, vart har varit bra och dåligt under alla år liksom, om man säger det? Det har ju varit med hela den här revolutionen med fyrtakt han kom, ja. Och jag menar, jag måste ju säga att cyklarna har blivit bättre, mer driftsäkra. Ja. Det var ramar som sprack, det var växellådor. Även på japanska hojan. Ja, absolut. Åh gud, vad ramar och sånt man har bytt i. För annan har ju inte, det är inte annan varit med om att man ens behöver fundera på liksom. Ramar, växellådsproblem, mycket mer sånt förr. Så att det gick liksom inte att ha en cykel så här länge. Om man var riktigt... Hur många timmar har det gått nu, tror du? Det vet jag inte. Du kanske inte snittar 100 på säsong nu. Nej, direkt, nu åker jag ju knappt inte så mycket, så att nu går det inte så mycket. Men... Ja, men med tummen och pekfinger då? 300-400 timmar? Ja, det tror jag. Och det går att ta starten, men ändå idag, tror du? Ja, inte riktigt. Kanske på... Jag tycker... Det skulle vara lite mer pärla skulle det väl vara. Ja, men tog du inte starten i... I våras i... Jo då. Du har ju tagit några starter. Ja, det har jag gjort. Är det liksom, vi säger att det är platta eller så här och det blir lite tekniskt, då vet man att nu är man där. Ja, men varför jag ställer frågan är just för det är mycket eller hets, alltid hets om det där. Att det ska trimmas, justeras. Ja, nej, starten är ju oerhört med teknik bakom. Små detaljer bara som man ändrar position lite på cykeln och så här, som gör jättemycket. Alltså om man får säga så, vad tycker du är det viktigaste ledordet eller budskapet till de som är yngre, som är kanske 13, 14, 15, 16 år nu liksom, och åker cross eller enduro, oavsett? Liksom, ja, oavsett. Så man ska veta vad man håller på med liksom. Det är det som är grejen. Varför man gör si eller så och inte åka runt och chansa liksom, och satsa bara. För det går ett tag, sen är du skadad. Och när det är skadad, ja men då blir det ingen träning. Så att lära sig sporten riktigt från grunden, det är viktigt tycker jag. Annars går det ganska fort upp och sen tar det ganska tvärstopp. Jo, man ser det här, det är som en annan ser nu när man är, nu har ju en annan blivit, man fyller 28 liksom här. Det kommer väldigt mycket juniorer under från som är yngre än en annan. Och så de kommer, jäklar vad han är snabb liksom. Men innan färdigt så har de hunnit sluta ändå liksom. Ja. Och det... Men det kan man också se om man går ut på ett lite svårt eller farligt avsnitt på banan. Den som åker absolut snabbast där kan vara en junior. Men han vet, han fattar inte faran liksom. Han vet inte riktigt vad han gör. Så att det kan man se om det blir en rutinerad kille, så han kanske tar lite lugnare där. Och lägger upp körningen på ett annat vis. Conny lever på mitt annat. Vad är Conny med? Ja. Conny! Nej, vi stod och pratade med Sören nyss över. Man tycker Sören har hållit på länge, men det är ju ingenting. Det var mot vad ni har hållit på. Ja, jag är på att få mig upp nu. Men hur många år körde du, Sven? 40. 40 år? 40 år. Ja. Vad började du på hoj då? Ja, Husqvarna. Silverpil? Ja, en ombyggd silverpil. Det är 250. Den är med flinktopp och ölsgaffel. Var det på. Ja. och så är det... Hela fjädring bak, det var ju ingen fjädring egentligen, det var ju bara fjädrarna där. Jag tror du stängde att det var hit och vart det med blå. Så då var det slut på fjädring. Men det var lika för alla på den tiden, det var lika hårt att komma någonstans. Ja. På så sätt så är jag lite avundsjuk på dig. Förstå vilken revolution du har fått vara med och uppleva. Förmodligen den revolutionen kommer inte en annan få uppleva. Nej, men jag tänker tekniskt med fjädring och... Ja, jo. Motorbiten egentligen. Jo, men du är ju på god väg. Du är på god väg. Jag tänker på el. Ja, det blir, du får ju barn och kanske någon grabb och han ska börja åka då. Då är du inne i det där. Här är ju, vi är med och hjälper grabben. Vi börjar så. Jo, så är det väl. Den kan jag köpa. Men blir det eldrift? Är det där som är nästa grej? Jag vet inte. Stora grejer. Jag åker ju tvåtakt för gas är det fortfarande, ja. Samma stenåldersteknik som Sören åkte på 90-talet nästan. Ja. Nej, men det är väl el kanske. Det är väl det som är knacket på dörren, känns det som. Ja. Men om man säger, jag tänker på dig. Hur, eller både dig och Conny. Hur
hur många decennier motorcyklar nu åker egentligen? Jag tänkte, när började du? Silverpilen, vilket årtal var det? Ja, jag började ju 64. Ja. Och, men jag åkte långt före det, men tävlingen började 64. Och när åkte du sista tävlingen, om man säger? Eller har du åkt sista 04. Tävlingen? Jo. Ja, 04. 64 till 2004 då. Du tillhör de sega gubbarna. Jo, men så är det. Jag hade hemma på gården, gjorde en uppfas, körde den jäveln varje år. Just med grossplanen. Ja, men det, där är vi återigen inne på det här med att köra 8 och köra basic. Ja. Basic, det behöver inte vara så avancerat. Nej. Idag pratar många om att det ska vara nyharvat 30 cm, det ska vara nyvattnat och det ska vara optimala förhållanden. Vad tycker du om det här, Conny? Vad sa du? Vad tycker du om nyvattnat och nyharvat och perfekta förhållanden för att crossåkarna och enduroåkarna ska klara av att träna idag? Nej, det vet jag inte. Är man inte van med sånt? Jag vet. Behövs det här då? Va? Behövs det här då? Eller räcker det att ha en plant, gräsplant här i bakgrunden och träna teknik på? Ja, det är väl för träningens skull, menar du? Ja, för träningens skull, menar jag. Ja, ja. Det behöver inte vara något märkvärdigt i början av karriären. Sen gäller det väl att vara lite smart och veta vad man ska träna på. Liksom. Ja. Jag tror många, de bara åker till banan för att de ska träna, så är de bara där. Liksom. Ja. Det var ju många talanger man såg när 80 kubik drog igång som, ja, de var vana att vinna från början. Men sen när de kom upp på cyklar längre upp och tog emot, då försvann de. Ja. Så är det. Ja, men det är som, jag vet inte, det är bara ta, det måste du kunna känna så här. Jag tänker, hur många var det som du åkte med när du var ung eller yngre? Ja. Som försvann, jag brukar säga det. Man... Det var många. Men det var jag och Mats Nilsson, vi är ju kvar här, kan man säga, i sporten. Ja. Och varken jag eller Mats var väl, vi var inte i topp då riktigt, eller på 80. Vi fick ju kämpa liksom, kanske förbi 5 och 6 och sådär. Oja. Så att de stora talangerna som vann då, som man trodde skulle bli världsmästare, de försvann ju sen när de kom upp och det varit kross på riktigt. Liksom. Ja. Med motgångarna kom. Jo, det lyser igenom. Passionen och intresset för det man håller på med lyser igenom efter ett tag. Så är det. Men om man tänker så, jag tänker om man ska, för de som tittar på det här och de som funderar liksom på, jag ska bli duktig på motorcykel, men om man tar bort träningsbiten helt så liksom, det har ju väldigt, jag stod och pratade med Sören nyss över cykeln här liksom, nu är det en 13s kava och för mig så, ja, nu är det klart att jag ser skillnad på en 13 och en 18 så det är 19 cykel, men egentligen så det har inte hänt jättemycket på de här åren utvecklingsmässigt. De har ändrat lite vinklar på ramen och kavan har väl elstart och hydraulkoppling nu, men annars har det inte hänt så mycket. Men om man tänker från ditt perspektiv, vad är viktigast liksom, man tänker skötselmässigt? För det är mycket det också, att du ska sköta om grejerna, att du ska åka på bra material liksom, och bra inställda grejer. Och då menar inte jag att grejerna måste vara ny, men jag tänker, vad tycker du är viktigt för att man ska kunna bära frukt, om man säger så, att du ska kunna nå framgång rent materialmässigt? Om man tänker med fjädring, och jag kommer ihåg att du pratade med mig om det där när jag åkte Yamaha, kommer jag ihåg. Det är ju fjädringen som mest viktig i det skedet, om man ska gå framåt. Det verkar ju inte att funka riktigt bra som de säger, bara att ta en original och köra på. Det duger liksom inte. Det är konstigt att de kan göra bättre. Och då måste man ha de grejerna. Har det någon betydelse om det står Kajaba eller om det står Showa eller om det står VP eller Ölins på grejerna? I dagens läge så börjar ju ganska, är de flesta fabrikaterna rätt så bra egentligen, fjädringsmässigt. Det tror jag inte har någon större betydelse egentligen. Det tror jag inte. Men... Det är nog mer att man hittar inställningarna och lär sig den dämpans funktion. Ja, liksom. Ja, där du säger med lär sig dämpans funktion. Ja. För det, jag tycker att om jag ska ha en åsikt om det så det kan jag ha utan att jag sticker finger i öga på någon. Men det tycker många att det blir gärna lite poppis på vilken fjädringskille som är poppis vid tillfälle. Ja, och det blir det. Absolut. Jag vet inte om det är så många som har skruvat igenom en gaffel här så många gånger som du har gjort på den här cykeln. Är du med vad jag menar? Ja, att du precis har testat hela spannet på. Så är det. Det är många som tror att jag bara lämnar in fjädringen liksom och så får på en flash dekal på gaffelbenen och så är det bra liksom. Men
det är ju inte riktigt så enkelt. Det måste man fan sätta sig in i lite grann som förare också. Och kunna, och kunna förklara lite grann vad det är som ska ändras i gaffeln. Och att man har en bra dialog då, om man vänder sig till en fjädringskille. Då ska han fan också lyssna på vad föraren säger och försöka göra fjädringen så. Men jag vet inte om det alltid är så. Nej, det du säger där är väldigt, alltså det där är ju 110% sanning i varje ord. Därför att jag tycker det blir ju, det är gärna att man lämnar iväg det till, får på en flashdekal och nu ska det funka liksom. Mm. Och sen skruvar du har inte skruvat på kompression och du vet inte vad som händer när du skruvar på returen. Eller vilket håll du ska skruva returen åt. Ja. Så var det. Men sen lär man ju som chaufför lära sig var de olika skruvarna, returkompression, vad det gör för effekt liksom. Nu har man ju både hög- och lågfartskompression och lära sig försöka hålla sär det här lite grann. Ja. Ja. Det här är fan runda av nu. Så. Ja. Är slut på minneskortet? Är slut på filmen. Men det var fint. Men då kanske vi ska ta om hemligheterna.